heter Freja. Hej, jag heter Timothy. Och idag ska vi svara på frågor du aldrig vågat ställa till någon med ADHD. Hur är det att ha ADHD? Jag kanske har liksom fokusspan på 10. Sen så liksom zonar jag ut. Jag behöver mer tydliga instruktioner. Jag är lite mer av ett projekt för lärare. Att ge instruktioner till och liksom genomföra uppgifter mer. För det förväntas oftast att vi ska kunna sitta still, att vi ska kunna lyssna, att vi ska kunna liksom göra uppgiften på samma sätt som alla andra. Och skolan är väldigt fyrkantig tyvärr. Om man inte kan sitta still och liksom lyssna så får man skäll. Fast att de ser liksom inte det jag har inom mig liksom. Jag hade en tendens att kunna bli utskickad väldigt mycket förut. Om jag inte kunde sitta still eller pratade samtidigt som läraren. Ja. Så det påverkar väl också kanske min självkänsla lite. Att liksom känna att man kanske inte riktigt passar in på något sätt. Ja, jag är jävligt beredd att hålla med. Vad är det mest impulsiva du har gjort? Jag vet inte om man kan svara på det. Säg. Men jag kan inte svara på det framför kameran. Ja, jag är 18, jag är ju straffbart. Hur gick utredningen till och vad var känslan när beskedet kom? Ja, alltså för mig var det ju bara liksom skönt att få svar på att det faktiskt var någonting. Då vet jag varför jag är så liksom hyperaktiv och liksom, ofta liksom utåtagerande. Blir lätt arg och liksom lätt frustrerad. Och det var väl det som var det absolut skönaste med att få ADHD då. Varken mamma eller pappa trodde ju att jag hade ADHD. Och vilket jag förstår, för varken mamma eller pappa har någon diagnos. Min ADHD kommer från min moster. För hon är också, alltså hon är exakt likadan som mig typ. Och därför var det så skönt att hon fanns där under hela tiden så jag kunde prata med henne och att mina föräldrar, de förstod ingenting. De förstod ju inte. Min moster var väl den enda som förstod egentligen. Ja, och det är jättefint att ha någon sån som finns där och förstår. Det är jävligt skönt. Min utredning gick till så att jag hade tjatat i 5 år. Så i 7:an när jag mådde riktigt, riktigt dåligt. När jag sa till den här sjuksköterskan, jag var så här, alltså jag är så trött nu. Alltså det var literally så här, alltså jag var liksom på väg att så här, inte orka med livet mer liksom. Så då var jag så här, alltså jag vet inte vad det är för fel på mig, men jag tror att jag har ADHD. Jag sa någonting sånt, det var liksom ett möte på 10 minuter. Så satt jag i vilorummet och grät i 2 timmar. Så sa han, jag skickade en miss till bla bla bla. Jag vet inte vad det var för något. Bla bla bla. Ja, men där man utreddes. Jag hade ju bett om utredning flera gånger, men de var så här, skolan måste göra det. Och sen säger skolan, ja men BUP måste göra det. Och sen så säger de, ja men en läkare måste göra det. Alla måste injicera, de skickar bara vidare och de bollar emellan. Och så kom jag liksom dit och jag var så här, ja, jag förväntade mig ingenting. Och sen så, för fan vad det tog tid. Alltså man satt ju typ 2 timmar. Det tar som tid. Och grejen är, de utvärderar ju typ IQ, om du är hög eller låg begåvad. Och då var det typ så här olika saker, alltså olika tester, typ så här hur man tolkar en social situation. Typ olika spel, klossar, alltså sådana där saker. Jag vet inte hur jag ska förklara, men typ lite som ett IQ-test nästan. Gjorde du också den här, man ska sitta och trycka på en knapp när det kom 2 symboler samtidigt? Ja, jag gjorde det också. Det var det jag tänkte säga nyss. Men det var väl 4 olika symboler och så när samma symbol kom 2 gånger efter varandra skulle man klicka typ. Ja, fy fan vad arg jag blev. Men sen så frågade jag mina föräldrar och typ alltså anhöriga om hur jag fungerade, lärare typ. Man fick så lite papper de skulle fylla i. Lite? Bunten var ju så här. Ja, men jo. Sen så gick det väl lite tid och de utvärderade väl resultaten och bla bla bla. Men sen tror jag också att det är fel av dem att göra samma tester och grejer på killar och tjejer för att det är olika symptom. Ja, oftast så är det ju, nu säger jag inte att det alltid behöver vara så, men oftast så är ju vi killar mer utåtagerande och ni har inom er. Ja, alltså generellt så. Men sen kan det ju vara. Och den mesta av forskningen är ju gjord på killar också. Så det blir ju lite fel kanske att göra samma utredning. För att alla tjejer har inte utåtagerande symptom alltid. För det är vissa folk tror ADHD är. Att det är alltid utåtagerande, alltid liksom springa runt och sånt där. Ja, det är ju väldigt mycket i huvudet också. Ser ni ADHD som en superkraft, som många kallar det? Nej! Ja, man är inte Stålmannen direkt. Liksom. Det finns väldigt många kändisar som kommer ut och säger att de har ADHD, superkraft. De får
tolka sin ADHD som de vill. Men jag skulle inte säga att det är en superkraft för att det påverkar hela mitt liv liksom. ADHD blir ju vad du själv väljer att göra en del. Alltså man kan ju lära sig att liksom hantera den. Och är en person driven, så de driva eget och har ADHD, då är det så här. Ja, då kan man dra väldigt bra nytta av Man den här brinner för det, liksom. Ja, exakt, man brinner för det och då ger man 1000% på det. Ja. Och då är ju det en positiv sak. Men jag skulle fortfarande inte kalla det för superkraft. Har din ADHD någonsin påverkat ditt sexliv? Ja. Va? Ärligt? Ja. För mig så liksom, man kan ju bli torrare på olika sätt av ADHD-medicin. Så att man kanske inte lika enklare liksom blir våt. Man kanske inte lika enklare blir kåt. Antidepressiva som jag också tar påverkar sexlusten. Men mer än så skulle jag nog inte säga. Med att man blir torr i munnen. Alltså liksom bara torr generellt. Har också ADHD. Hur hanterar ni det när folk säger alla har en diagnos nu för tiden? Upplever ni att ADHD har blivit en trend? So trendy. Ja, ADHD ja. så jag är så kreativ. Ja, precis. Eller liksom någonting sånt där. Jag personligen tror inte att alla har en släng av ADHD. Då har de som säger det har antagligen inte upplevt hur det är att ha ADHD. Det handlar helt enkelt om att det finns ny forskning, det finns nya möjligheter att få utredning. De som hade ADHD förut kanske inte hade möjligheten att utredas. Jag tror bara det handlar om det, helt ärligt. Statistiken går ju också uppåt liksom. Ja, absolut, men det är också förr. Det var ju så många som var outredda, förutom de grövsta, eller vad man ska säga. Har ni fått anpassningar i skolan /jobb? Vilka? MVH fellow ADHD-are? Nej. Har du inte fått anpassningar? Alltså det är säkert bara att jag har glömt bort det. Ja. För det är så ointressant. Jag gillar inte skolan. Nej. Det kan vara det också. Men jag vet ju att på högstadiet fick jag... För de lärarna där visste ju att jag var under utredning och sådär. Ja. Om det vart jobbigt att sitta still så fick jag gå ut och liksom ta ett varv i korridoren liksom. Själva grejen är att det är tråkigt på lektionen som gör att det liksom spinner i hjärnan. Det behöver inte alltid vara... Alltså till slut när det blir så tråkigt, då kan det liksom krypa i kroppen och att det blir så här, man springer runt som en liten iller. Men alltså jag har i början fått väldigt fel anpassningar för att alltså folk har mycket okunskap kring NPF och ADHD och alla de andra diagnoserna och hur det fungerar. Men sen så fick jag en underbar mentor som hette Evelina. Shoutout till Evelina. Ja, shoutout till Evelina. Och hon lät mig komma med egna förslag. Jag sa vad jag tyckte fungerade för mig. För mig har musik varit ett sätt att kunna fokusera. Eller typ så här, men jag kan lyssna på alltså hård UK drill rap. När jag skriver liksom en examination och det går skitbra. Men också det här bara att skolan inte är så liksom harsh med regler och att jag kanske får gå från skolområdet om jag behöver det. Alltså så här, Harsh? Ja. Vad fan är det? Men harsh, det är liksom strängt. För jag vet ju när jag var liten, det var så här i förskoleklass 2:an, 1:an, då rymde jag från skolan. Då kom jag till mamma, vi bodde ju så här några meter från skolan bara. Och så sa jag så här, jag hatar min lärare. Och hon var typ så här, hon var så, men Freja, du får inte rymma. Är ni ointresserade av att lyssna på en, som det verkar? Är ni medvetna om hur jobbigt det är? Men gud, förlåt, vänta, jag måste bara ta en sekund. Är du medveten om hur jobbigt det är? Är du medveten om hur tråkig du är? Men det behöver inte alltid vara ointressant. Det kan också vara genuint, alltså hjärntrötthet. Att det är så här, jag är så trött nu. Det var typ när jag kan sitta med kompisar och de berättar någon historia. Och de har också ADHD, så det blir väldigt långt och utdraget. Och ska man ha en massa detaljer och sånt där, då kan inte jag orka lyssna. Det handlar inte om att jag är ointresserad. Jävlar vilken lång fråga. Vill inte säga till en kompis att hen är för mycket eller störig. Hur kan man som anhörig stötta när symptomen är tydliga? Som till exempel hyperaktivitet. Men jag personligen hade inte sagt det till personen. För det har blivit en sak som har varit väldigt viktigt för mig. När jag själv har fått höra att jag har varit jobbig. För jag har fått höra det hela mitt liv liksom. Av kompisar speciellt. Jag kan säga det på ett skämtfullt sätt. Men det är ingenting jag kan hantera. Särskilt inte när jag har medicin. Så det blir så här... Sen så kan man ju också bli ledsen, vet, när man är trött, när man är arg. Det är mycket intryck. Och sen så bara kommer man på så men fan, alla tycker jag är jobbig. Nu kan inte jag vara mig själv.
jag och de jag umgås med, våran liksom jargong mellan varandra är liksom alltid så här att vi har en ganska spydig attityd mot varandra. Om jag glömmer ta medicinen för att det är stressigt någon morgon. Det liksom, det märks ju på mig. Så ibland kan ju någon säga liksom bara, ja men vad fan har du inte tagit medicinen idag? Jag tycker bara det är kul, för då blir det som ett bevis för mig att medicinen funkar ju. Men försök att inte säga det på ett elakt sätt utan kanske konstruktivt så här. Skulle du kunna lugna ner dig? Jag har också lite problem med liksom intryck och sånt där. För jag tror ändå att folk med ADHD också har förståelse för att andra runt omkring blir påverkade. Hur klarar ni av livet, socialt, jobb etc? Tjej med ADHD. För mig så var det att hitta rätt skola, hitta rätt umgänge. Ändra inte din personlighet eller så här, ska vara andra till lags för liksom deras skull. Och jobb, tyvärr så var ju det så impulskänsla. Jag hade ju 5 jobb samtidigt så, och gick i skolan. Jag vet inte. Det var liksom, det blir nästan lite som mani på något sätt. Det fungerar i 2 månader, det är så här riktig impulsivitet. Jag jobbar liksom så här, gärna jobbar 24/7 och sen så bara shit, det börjar bli tråkigt. Och sen så blir jag utbränd. Men sen att ha rätt vänner. Det gör väldigt mycket. Umgås med folk som faktiskt bryr sig och inte bara låtsas bry sig. Och sen när det skiter sig för dig och så bara sticker de. Jag blir liksom inte vän med något jävla rövhål som är så här. Som är så här. Men jag vill bara vara med dig om du gör så här och så här. Om du är snygg, om du är cool, om du har status. Är det någon som inte klarar av dig, precis som du är, liksom, du ska inte behöva anpassa dig för att din nära kompis säger att det är så jobbigt. Ja, eller något sånt där. Det är för dampig. Tack så jättemycket för att ni kom och svarade på alla frågor. Tack. Tack så mycket.